Yes. Idag ska vi titta lite närmare på det här presentationsprogrammen. Alltså i många kurser, i hälsoläran, i geografin, i biologin så kommer ni att måste hålla små föredrag, till och med halvtimmes föredrag, och till det här är förstås Prezi helt klart det bästa. Och jag hoppas att alla ska använda Prezi också eftersom det är ett gratis program från internet. Det enda ni behöver är att ni går till prezi.com och helt enkelt registrerar er som användare till det här. Och det är som sagt gratis om man använder de här utbildningsalternativen. Då får man de privata de här, eller så tar man helt en gratis en public version av det hela. Då kan förstås alla se dina prezis, men att vem sitter och söker dina prezis här på internet? När man är skolarbeten så är det nog desto mera hemligt. Om man förstås har något fotoalbum som man börjar ladda in i de här Prezi-filerna så kanske man ska börja laga det privat. Så Prezi.com är vad ni ska använda och efter det här så maximerar vi det. Och Prezi är otroligt enkelt. Jag menar, man lär sig det på 10 minuter och det här är verkligen mycket lättare än något annat. Det är enklare än PowerPoint, enklare än de här övriga gratis presentationsprogrammen, för programmet säger allt hur man ska göra. Det är jättefå sådana här funktioner. Och här ser man nu allt man kan lära sig, man kan läsa lite mera inne i det här programmet. Sen när vi kommer in till en presentation så får ni se också hur man kan få hjälp på olika sätt. Nu om man klickar på det här New Prezi. Och det är inte något svårt som sagt det här. Nå, när vi kommer in i Prezi så ska man först välja hurdan bakgrund, hurdan presentation, och man kan ju alltid fundera lite att vad är det som man tänker då? Vad är det som man tänker visa? I vilket ämne är det? I vilken ordning ska man ta? Ska man ha videon in? Ska man ha massor med bilder in? Allt det här ordnar sig. Nu kommer det så här olika background-templat som man kan välja, alltså olika. Det finns en massa olika som man kan välja, fast vi kan fast ta då. Vi är ju geografer här så vi tar World mappen, det är alltid roligt, och så tar vi den där. Och sen när man har valt den tar man Use template. Och här ser ni nu olika sådana banor som man går. Location 1, 2, 3, 4. Man kan sätta in fast man har 40 olika locations. Så det här funkar jättebra till exempel om man ska berätta om olika land. Nordamerika, man ska berätta om Kanada, Nordamerika, man ska berätta om Brasilien, man ska fara in i ett afrikanskt land, och man ska berätta om Somalia, man ska berätta om sjöröveriet till exempel. Så sätter man in de här olika som du behandlar, sätter man in där på de ställen som det gäller. Nåja, hur gör man? Jag vill börja här. Och om man börjar då på det här stället så är det bara, här ser man, click to add text. Hej, detta är punkt nummer 1. Och om man tycker att man är klar, om man inte behöver något, om man skriver all sin fakta som man behöver, fine, det var den här. Sen går man till tvåan efter det, så är det bara igen att skriva här text, vad man vill säga. Geografi är roligt. Det är det ju. Sen går man till trean, och här skulle jag vilja ha en bild med för första gången. Nå, då finns här inne här. För det första finns här när man vill ha nya rutor, sen så kan man använda den här. Add frames, insert frames, här att rita olika typer sådana rutor. Jag kommer dit snart. Men nu vill jag ha en bild in. Och nu tar vi image. Och eftersom jag har dem på min dator här så tar vi från skrivbordet, och fast denna karta vill jag ha in. Open. Och nu kommer den här att komma in. Och i den här rutan kommer den alltså in, och efter det så kan jag flytta den vart jag vill, jag kan förstora, jag kan göra den ljusare, mörkare. Allt som man kan göra på vanliga bildbehandlingsprogram också. Och text kan man då sätta igen här inne. Och då kan man behandla den här. Sen går man till femman. Och i den här rutan nu så skulle jag vilja ha in en YouTube-video. Nå, insert. Sen har vi YouTube-video. Sen sätter man länken. Sen sätter jag en länk till en av mina presentationer. Klistra in, insert, och om en liten stund, där kommer det hur man ska använda Paikkatieto-ikkuna in i rutan, och nu har jag den färdigt där. När jag kommer dit så är det bara att använda. Nå, nu vill jag ha, inte räcker 5 sliden någonstans. Så nu vill jag ha en ny slide i hela det här. Och nu sätter vi då in frames and arrow, och, eller till exempel här, add.
Och då får jag in en, jag vill ha en sån här vanlig text, vi tar en sån här den fast. Och nu kommer den in här. Och nu, vart vill jag ha den? Nå, det är bara nu att checka vart man vill ha den. Där har vi den först. Och här har man, här är nu en bild som den ger helt enkelt. Nå, men vi vill ju ha en annan bild. Replace image och ta igen from file. Och så tar man en bild från fil eller använder deras bilder som är fria att använda. Och här sätter man texten. Och nu har den kommit då på en av de här förra gamla. Och vart vill jag ha den? Och gäller det Australien, sätter den på Australien. Desto svårare är det här ju som sagt inte. Och nu har vi satt in bilder, vi har satt in videon. Och här, om jag nu kommer på att voi vitsi, den här skulle jag vilja ha här. Så här enkelt, dra den dit, dra den dit. Vart ni vill ha bara, så drar ni de här. Otroligt simpelt. Och på det här sättet bara fortsätter man. Det finns en massa andra teman. Nu tycker jag att det här inte är tillräckligt stylish för mig. Jag tycker om citrus. Så tar jag den. Och då ändrar den på det här sättet. Och det här ser lite småroligt ut. Jag kan ändra till alla. Massor med olika rescue. Nå, om vi tycker om den här varianten och lite gult, så why not? Gul bil som vissa har. Nå, no. Det såg ganska hemskt ut det här nu, om jag ska vara riktigt ärlig. Vital Lagoon, det är aldrig fel tror jag. Sådär, no, där har vi det. Nu ska jag då vilja, vad annat kan man göra? Teman, det är där. Insert, man kan sätta in bild, symboler, shapes, man kan sätta in diagram som man har gjort, YouTube-video, background music, det rekommenderar jag att man inte gör. Men om man håller i musik fast ett föredrag om någon visst band, så kan man på de olika sliderna sätta in då olika typers musik som då har med bandet att göra. Man kan till och med sätta in en färdig PowerPoint-fil i det här hela programmet också. Och det här är nu helt enkelt bara highlighter. No, det är en ganska gärna grej att om man vill visa att någonting är extra viktigt, så om jag tycker att det här är jätteviktigt där, så tar man highlightern och så kan man sträcka över den texten. Det är en sån här överstrykningspenna. No, nu har jag gjort det här. Jättebra. Kom ihåg att säga vad de alltid. Den gör det automatiskt. Sen tar jag present. Och tillåt helskärm. Yes. Och nu börjar det. I den ordning som jag har satt dem här kommer det nu. Jag har min bild. Diskutera bilden. Jag hoppar till ett annat. Wow. Sen har vi en ny bild här av valparna. Nå, en video kanske skulle vara någonting. Va? Var har vi den? Där. Och vill jag visa den här videon, klickar jag på länken och det öppnar direkt. No, ja, på det här sättet, otroligt enkelt program. Så att, använd Prezi. Gå in där, behöver ni hjälp, tryck på Need Help. Kom ihåg, vill ni ha mera slide-in, add. Och sen får ni en ny. Här väljer ni vilken ni vill ha, olika former. Och när man har valt en sån här, så har man valt fast den här. Bra. Nu kommer många. Det är aldrig fel heller. Så efter det så har ni den här rutan här. Flyttar den vart ni vill. Förminska den. Förstora den. Gör den hur ni vill. Och sen är det bara att börja. Och det där. Skriva in saker och ting i det. Bilder och annat. Ändra bilder om ni inte behöver dem. Det här är de här helt vanliga. Så den replace och sätta en egen. På det här sättet funkar det. Använd det. Spara emellan. Kom ihåg att det går via nätet, så att om nätet är nere, vilket det inte borde vara mera i skolan, så måste ni helt enkelt ha någon plan B. Men man kan ju också spara ner de här arbetena, så att det inte är på det sättet något problem. Så att använd Prezi, lek er fram till det här. Lär er hur man gör en olika presentationer. Om man vill ha en egen, man kan också ha egna sådana, egna bakgrunder i den här presentationen om man så vill. Man kan editera de här helt hur man vill. Change background. Nu skulle jag nu vilja ha, om jag berättar om vad som helst nu här. Jag berättar fast om Sibbo. Så tar jag Sibbo. CIT-karta, 3D background. Och så kommer istället för världskartan då att ladda in på det här sättet. Sibbos karta här. Det kan gälla vad som helst. Välj en karta som du ser bra ut. Den här är lite pixelimössor mellan. Överlag. Det kommer som bakgrund under länderna. Helt användbart. Så att, do it. Använd det här, inte PowerPoint.
Det var det.